något nytt. Och de har slutat sända. Hallå? Hej, hej, jag skulle ha en taxi. Hallå? Vilken buss ska jag ta om jag ska till flygplatsen? Ska jag ta bilen? Bussarna har slutat gå. Sova. Jag måste hjälpa Maria att köpa skidor imorgon. Ja, men för helvete, ni sitter väl inte ihop? Hon kan väl göra saker själv, eller? Shit, fan. Vad är det? Ja, jag sa ju det. Kalle, du ska, det var inte bara fyllesnack. Du ska gifta dig, Kalle. Ja, shit. Har du något problem med det, eller? Nej, absolut inte. Jag älskar ju henne ju. Ja, ju. Ja, nej. Jag har inga problem. Nej, jag frågar bara. Grattis. Ja, tack så jävla mycket då. Ja, varsågod. Det jävla surarsel. Hej, Maria. Det blir ju en omväg för mig. Fan, det är inte riktigt klokt. Kan du inte köra mig till sjukhuset, snälla? Vad tänker du hitta på? Du ska väl lämna stan, va? Om Karl är vaken så kommer du väl att sticka härifrån? Jag vet inte. Vi sticker till farsan eller någonting. Ja, tills du har lugnat ner så här. Har du ens berättat för din pappa om Karl? Okej, jag kör dig till sjukhuset. Och då får du fan med skynda nu. Har du pratat med Maria? Nej. Alltså seriöst, alltså, det är ju inte bra att du går runt med sånt här osamt. Men han har vaknat nu så han kan säga det själv. Okej. Vad fan är det här nu då? Men då, all trafik in till Malmö är stängd. Vi måste ju till sjukhuset. Ja, men sjukhusen håller på att tömmas. Behöver ni vård så ska ni ta det till Kristianstad. Ursäkta! Alla ska lämna.
strax. Kör. Va? Kör. Du är dum, låt mig skjuta på oss. Vad fan tror du? Det är fan svenska militär. Vad fan ska de göra? Kör! Kör! Tänk inte! Bara kör! Kom igen! Fan! Hej! Stanna! Skjut däcken! Fan håller du på med? Det är fan inte... Jag kommer på huvudet eller? Hej! Däcken sa jag! Är det okej? Okay? Ja. Får jag din mobil fort? Maria! Hör du mig? Är ni kvar på sjukhuset? Va? Ja, Maria, du försvinner. Jag hör inte dig. Hallå? Maria? Vad sa hon då? De vet med någon uppsamlingsplats vid Östra P-huset. Vad håller du på med? Vi kommer aldrig att hinna. Alltså mitt plan... Nej, vill jag ju aldrig hinna om du stör och pratar. Snälla, kan du inte bara köra? Fan, jag måste ju hem till min familj. Kolla! Johan! Det är min bil och vi ska dit! Kör! Om det här nu helt plötsligt är din jävla bil så kan du väl fan i mig ta och köra den själv då? Alltså jag förstår inte vad som är problemet. Endast ett hamn. Ja, men vadå, det är en liten... Spelar ingen roll, du har två stycken. Jag har med ett så kommer du in. Ja men vadå? Vi kan väl göra ett undantag? Inga undantag. Varför inte då? Maria. Vart är Kalle? Vad är det? Jag fick inte ta med honom. Är han inte här? Vad fan har du lämnat honom? Jag fick inte ta med honom. Jag vill bara därifrån. De sa att jag inte fick honom annars. Johan, var ska du? Du kommer aldrig att hinna. Jag hörde soldaterna prata. Någonting kommer ända klockan tre. Vet du vad han ville ge dig? Johan? Vad? Som best man så är det din uppgift att ansvara för ringen och se till att den befinner sig vid rätt tidpunkt på rätt plats, vilket är ceremonin. Får jag kolla på den? Du behöver inte ta den nu. Nej, jag ska bara kolla. Jag måste fråga Maria först. Ja, jag vet. Känner du igen den? Nej, vadå? Det är morsans ring. Va? Har du fått den av pappa? Ja. Så du vet alla alltså? Mm. Förutom Maria. Ja. Så du behöver inte gå och prata med henne om det här? Har jag någonsin svikit dig, min kära bror? Lita på mig. Kan jag få ringen, Johan? jag tar bara en liten stund. Ja, jag måste ha den när jag friar. Ja. Som du förstår. Jo, men jag vill bara... Jag kan bara få hålla den. Okay. Jag bara känner. Okej, okay, du får hålla den en liten stund. Du får den sen, jag lovar.
Det finns inte många platser kvar. Jag skriver upp dig på listan. Här, ta lappen. Det finns ingenting du kan göra. Ingen kommer ge dig skulden. Ta den. Jag har inte berättat hur det gick till. Varför vill du inte prata om det? Max! Du kanske borde tänka till innan du frågar. Du är helt säker på att det är det här du vill. Det här är bara så jävla typiskt dig, vet du det? Jag är din bror, jag vill hjälpa dig. Det är därför jag frågar. Du kan säga precis vad du vill. Jag kommer gifta mig med dig. Fine, gör det! Okej, får jag ringen? Varning till alla som uppehåller sig. Wintersun, Swedish.